I hate crabs so badly. I could cook them on a stove and even have fun with them. Om jag vill klättra över låga. Jag slår vad om att jag kan kasta flip. Sovsalen ligger här uppe, Harry. Rensa tankarna helt, Harry. Tänk inte ens på mig. Och koncentrera dig på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs symbolen. Precis när trollstaven passerar över pilarna trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre delar. Du måste träffa alla pilarna rätt för att få fortsätta till nästa rond. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2, kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3, kör! Fantastiskt jobbat, Harry. Är du inte glad att du fått gå i skola hos någon som jag? Nu har du klarat övningen. 15 poäng till Gryffindor. Thank you.
100% bra. I don't understand how that worked, but I'm not gonna question it. Second, fuck off. Yes, lost time to gold. Fuck off. How can I decide that, you ugly fuck? I cannot, can I? Piltangenterna för att styra din kvastkäpp åt vänster, höger, upp och ner. Du flyger automatiskt nära kvicken. Quidditch-skydd. Se till att du inte tar så mycket skada av dunkarna och den andra sökaren. Så ja, Harry. Du har den nästan! En Nimbus 2001 ger dig välbehövlig fart. Om du har tillräckligt med bönor kan du köpa Quidditch uppgraderingar av Fred och George. Du kan inte fånga kvicken om den andra sökaren är för nära dig. När du är nära den andra sökaren kan du trycka på kontrolltangenten eller handlingsknappen, vänster musknapp, för att knuffa honom eller henne ur vägen. Den här leder till fängelsehålorna. Nu går du... Försök att inte tänka på allt struntprat om hemligheternas kammare. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Trollstaven kommer att börja röra sig längs symbolen.
Precis när trollstaven passerar över pilarna måste du trycka på motsvarande piltangent. Den här övningen har 3 nivåer. På varje nivå måste du lyckas träffa alla pilarna perfekt. Är du beredd att försöka? Rond 1. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2. Kör! Bra, Harry! Du har gått vidare till nästa nivå av lektionen. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3. Kör! Bra! Du har klarat alla de nödvändiga övningarna. 15 poäng till Gryffindor. That is something that Portal will be happy to see. If I finish this fucking thing. I didn't even know the other one was in KW. Harry, why did you do that to me, you ungrateful bumhole? Just get it, you stupid Harry. Well, everything is a mistake sometimes, huh? Most of my runs are mistakes. Heh heh.
At least that one wasn't a fail, so that was good. Goldet, okay then, dude. Jag är i klassrummet för trolldryckskonst. Bäst att hålla utkik efter Snape. It was a good idea to hold the double rod. Okay, after this I have to do Quidditch warp for defender. Idag har du äran att få duellera mot det stolta elevens. Oh, that was nice. Holy shit. That felt good. Holy fuck. That was so quick. What the fuck? That was nice. Holy shit. Escape, Quidditch menu, or and hold tab and cutscene skip. And during cutscene skip I have to release tab, press escape and then reload the game, okay. Då så, Mr. Potter, fixera blicken på symbolen framför dig. Ser du trollstaven? Den kommer att börja röra sig längs formen. Precis när trollstaven passerar över pilen trycker du på motsvarande piltangent. Den här övningen har tre delar. I varje del måste du göra rätt för att få fortsätta. Är du beredd att försöka? Rond 1, kör! Fortsätt! Koncentration, Harry. Fortsätt. Försök igen, Mr. Potter. Koncentration, Harry. En gång till. Okej, Mr. Potter. Jag tror att det får räcka för idag. Du har lärt dig Defendo, Harry. Idag har vi suttit förut i något stort. Nu fortsätter vi med Defendo-utmaningen. Pengar hjälp visst inte att få en poäng. Här kommer Slytherin sökare! En Gryffindor-spelare störta! Otur, Potter! Dunkarna blev för mycket! Tjena, Harry! Vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Thank you, Portal, for learning me that.
God damn. Ursäkta. Okay, let's make a portal out. Vilken är mer matchen? Här kommer Potter! Bli inte inträckt! Slytherins sökare satsar på att ta kvicken! Pengar hjälper visst inte här uppe människor! En Gryffindorspelare förlorar kontrollen! En Gryffindorspelare är ute i spelet! Tjena Harry! Vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo! Rent blod. Aha, det är lösenordet. Jag kan säkert använda det för att komma in i Slytherins sällskapsrum. Var det där kvicken? Titta på Potter! Han är ute på kvicken! Pengar hjälper visst inte här uppe, Malfoy. Han har fått blod! Här kommer han! Ingen mer Quidditch idag för den olycksdrabbade spelaren.
Tjena Harry, vill du byta? Vi köper i storpack och hela förtjänsten går dig till godo. Koncentrera dig på symbolen framför dig. Låt inte mitt vackra utseende distrahera dig. Trollstaven som dyker upp framför dig kommer att röra sig längs formen. När trollstaven är placerad precis över pilen trycker du på motsvarande piltangent för att träffa målet. Den här övningen består av 3 delar. I varje del måste du träffa alla spetsar i rätt ordning för att få fortsätta. Round 1. Kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 5 poäng till Gryffindor. Rond 2, kör! Bra, Harry. Du har gått vidare till nästa rond. 10 poäng till Gryffindor. Rond 3, kör! Härligt, grabben. Du har klarat alla övningarna. 15 poäng till Gryffindor. Är du intresserad av ett byte? Är du intresserad av ett byte? Harry förtrollade som... Vi vet alla vad det är! Kvicken! Potter får syn på Kvicken! Här kommer Slytherins sökare! Vad var det där? Klapp på axeln! Där ska vi spela i väg! Potter är ute ur leken!
Thank you.
Defender. Hör upp! Elever, hör upp! Rektorn vill säga några ord till er.